Okej, hej och välkomna till Fryshuset. Första matchen i Stockholms blodbad. Vi har två stycken åkare som ska röra upp i match nummer ett. Det är Jonas Westberg på min högra sida och Joakim Johansson på min vänstra sida. De ska mötas i Stockholms blodbad, som jag precis sa, och de ska göra i Game of Skate. Och det kommer att vara följande regler. Det här är flat skate och det betyder att det bara är flat skate som räknas. Det betyder inga grabs, jag vet att du gillar boneless, men det blir inga jävla boneless. Eller inga no complies eller några fötter i backen överhuvudtaget. Om din motståndare poppar ett trick så ska du poppa det. Uppfattat. Om man inte poppar så ska man inte poppa. Sätter man händerna i backen så gills inte det. Man får två försök på sista tricket. Offensiv tådragning, alltså om man släpar fötterna i marken eller något sånt där, så får man ett omförsök. Om man är defensiv motståndare så får man två omförsök. Men det är jag som bedömer allting, det är jag som är allmäktig domare och jag hoppas att ni kan göra det här snyggt och rent och inte spöa på varandra allt för mycket. Jag önskar lycka till och sten, sax, påse för dig. Första matchen, Stockholms blodbad är avgjord och vinnaren är Joakim!